verkligheten finns här och nu. Det som var igår finns inte, det har tagit slut. Det har tagit slut. Vad som sker imorgon vet du inget mera om. En natt framtid alltid börjar om på timmen noll. Hej hej och välkommen till en ny PK-kal med mig Kiki. Idag får korten tala för sig själva och ni får höra det ni behöver höra. Tidsangivelse finns som vanligt i beskrivningsboxen så att ni kan spola fram till den hög ni har valt. Men nu har jag fått lära mig av Sussi som lärde mig att göra en länk. Så om tidsangivelsen är blå så kan du trycka bara på den så hamnar du direkt till din hög. Du behöver inte hålla på och spola och krångla. Jag tyckte det var jättefiffigt och blev jätteglad att jag fick lära mig det. Och när du väljer hög nu så gå på magkänslan, lita på din intuition eller använd en pendel för att välja hög. Och jag tackar återigen för alla gåvor som ni ger mig. Alltså, ja, det värmer mitt hjärta så. Tack, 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 tack för det. Och tittar du på den här videon och inte har tryckt på prenumerationsknappen så tycker jag att du ska göra det så att du inte missar någon video framöver. Och är det nu så att du inte har hunnit valt så kan du trycka på paus för jag börjar med hög 1. Välkommen till dig som valde hög 1 så får vi se vad korten har till dig. Manifestera. Direkt så tittade jag på de här händerna och så fick jag bara upp, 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 upp. Du är på väg upp, upp, upp. Du är på väg att resa dig. Energistyrkan ökar inom dig. Din manifestationsförmåga ökar i styrka. Det känns också som att du har lättare för att göra saker, att agera. Du får en idé och förut har du setat och funderat och tänkt att jag ska göra det här. Och liksom setat och analysera om det är en bra idé. Men nu är det mera att du känner snabbt inom dig, ja men det här ska jag göra och sen gör du det. Det är inte så lång tid mellan tanke och handling som det har varit förut utan det går lite snabbare. Det känns också som att ditt fokus förstärks. Förut var det mer att livet, ja man klev upp på morgonen och man gick och la sig på kvällen och däremellan gjorde man det man skulle. Men att du är mer fokuserad nu, mer lyhörd, mer inåtkännande eller inkännande kanske det heter. Och det gör också att det kan skapa magi i livet. För om man blir medveten om vad som sker under en dag så ser man att det finns många små mirakel. Det är mycket magi i livet som man missar. Och det behöver absolut inte vara stort utan det är det lilla lilla. Så att det känns som att din medvetande nivå håller på att öka i styrka. Du kliver uppåt, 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 uppåt. Och du har varit instängd i den där lådan. Men den är öppen nu. Och det känns som att möjligheterna är oändliga. Men du ska komma på det också. Och det är ju healingfärg mot baschakrat eller kärlekens färg. Så kommunikation med omgivningen, med dig själv. Men också kärlek till andra. Och halschakrat är ju också för klärvoajans. Så att du blir mer öppen. Du är mer öppen än vad du har varit. Det känns som att du har gått igenom en period under en lång tid. Där du har öppnats upp. Och det känns som att många av er inte har märkt det här. Det har gått sakta i små steg. Så att ni har inte tänkt på det. Det känns som att du ska få en påminnelse här nu att tänk efter tillbaka hur mycket du egentligen har utvecklats. Hur mycket mer öppen du är. För när det sker i små, små, små etapper så blir det en del av vardagen som man inte märker det. Så det känns som att en del behöver bli påminna. Titta bakåt på vad du har åstadkommit med dig själv. Hur mycket du har utvecklats. Hur mycket du har klivit uppåt. Hur mycket du har förändrats till det positiva. För det har skett väldigt mycket med dig.
Du har skapat mycket. Det är mycket magi i ditt liv. Du har fått klarhet om väldigt många saker som du har. En del saker har du inte tänkt på, andra har du gått och funderat på. Men det känns som att din hjärna har... Ja, ungefär som när man putsar fönster en vår efter en vinter när fönstren är fruktansvärt hemska när man får in vårsolen. Att du putsar fönstren, men att det är din hjärna. Du har putsat upp din hjärna så att den är mycket klarare. Jag får så konstiga metaforer ibland, så, men det är så där. Så känns det i alla fall, att hela du har blivit mycket renare. Du har jobbat mycket med dig själv, du har släppt väldigt mycket. Du har öppnat upp dig väldigt mycket. Och då får du kung i mynt. Och det står just för rikedomar. För när man öppnar upp sig så här, så händer det ju att man ser saker. Man ser saker på ett annorlunda sätt. Du uppskattar livet på ett annat sätt. Och det ger dig mer rikedomar. Det handlar inte bara om pengar, utan... Egentligen så är hela livet en lekplats för magi, om vi vill se det. Och som jag sa, det känns som att det har blivit mycket tryggare. Du sitter med ett glas vin och en stor chokladtårta och bara njuter av livet. Det är inte så mycket som är så allvarligt längre som det var förut. Utan livet är lättare. Det är, ja, du tar saker mer med en nypa salt än vad du gjorde förut. Här sitter han med ett pentagram ovanför huvudet. Så att du är mer öppen. Inte bara din spiritualitet, utan det känns som hela din personlighet har förändrats. Och många av er har inte tänkt på det. Så det känns som att du behöver en påminnelse om att titta på ditt liv. Vad du har åstadkommit. För det känns som att en del tycker att det händer ingenting. Men det har hänt massor om du tänker efter. Och det kan vara små saker. Men slår man ihop det så blir det väldigt stort. Det känns också som att du har blivit lojal mot dig själv. Först fick jag ordet lat. Men inte i en negativ mening, utan du tar dig tid att ta det mer lugnt. Att lägga dig på soffan och vila när du känner att du behöver, utan att få dåligt samvete. Förut fick du dåligt samvete för det fanns så mycket att göra. Nu är det mer att ja, men nu behöver jag vila, och då går du och lägger dig. Du hinner med allting ändå. Och hinner du inte idag så hinner du imorgon. Det känns som att du är lugnare, tryggare, mer stabil. Mer kärleksfull mot dig själv. Du tänker mer på dig själv. Du njuter av livets goda. Och inte bara rusa på för att du måste. Utan det är mera, jag fick lättja. Men inte på ett det sätt som det egentligen betyder. Utan mera att du chillar mer. Du tar det lite lugnt. Du har blivit mer trygg i dig själv. Så att du behöver inte... springa runt. Jag tittar på den här oxen. Oxen är ju kända för att vara envisa. Men den har en blomsterkrans runt halsen. Så din envishet har också släppt. Du är ja, mer lätt. Ja, du tar det mer lugnt. Du chillar mer. Du vilar mer. Hela din energi känns som att den har... Det ordnar sig. Inte så att du... På ett negativt sätt. Men... Det är inte så här att det måste vara nu, utan det sker när det sker och det sker som det ska. Och man hinner med allt ändå utan att stressa omkring. Det är den känslan jag får. Och då får du 8 i bägare som står just för att man går ifrån något. Du har gått ifrån de här känslorna av att du måste göra massa saker. Att du måste göra det på ett visst sätt. Att det måste vara en viss ordning. Du släpper väldigt mycket, eller har släppt väldigt mycket. Och bara går in i en ny fas in i ditt liv där det är upp hela tiden. Där energierna ökar inom dig, frekvensen ökar. Och när du gör det och vibrerar snabbare, så det här tunga energierna som man har av måste, rädslor, bekymmer, oro, sådana känslor luckras upp och får inte längre plats i livet. Och det gör att livet blir lättare. De här känslorna är på väg att gå ifrån. Det är inte lika viktigt längre att det ska vara på ett visst sätt. Att det måste ske efter en viss ordning. Du släpper väldigt mycket på kontrollen och litar på att andra människor faktiskt också kan göra saker.
att de kan ta hand om det du kände att du förut var tvungen att ta hand om. För kontrollbehovet var så stort, men det har också släppt. Så det känns som att det är så jättemycket som har släppt. Eller du är i den här fasen. En del har jag känt förvåning över lättheten i att släppa de här negativa känslorna. Andra kanske behöver bli lite påminna om att du är i den här perioden och har du märkt hur mycket du har förändrats? Och de här bägarna ser ut som ett vanligt rejält köksbord. Så att, det handlar om ditt hem, ditt inre hem, men också ditt fysiska hem. Att det är där som den här magin, den här förändringen sker. Kanske du delegerar mer, inte curlar så mycket som du har gjort förut. Att det är i hemmet som den här magin sker. Och så vore drottning i bägare, en kung och en drottning. Och hon står för empati, mogenhet. Och här är hon ju gravid, så någonting håller på att växa fram. En mogenhet, en empati för dig själv. För du har det här med att du har curlat, det har du gjort av kärlek till andra. Men nu känner du att du behöver vända den här kärleken in emot dig själv. Hon är också väldigt medial. Och upp, upp, upp. Dina energier stiger upp. Du öppnar upp dig mer. Du blir mer medial. Du blir mer intuitiv. Och du lyssnar mer på dina känslor än vad du har gjort förut. När jag tittar på det här kortet så... Katten jagar de här vattendropparna, inte fiskarna. Och det känns som att du tittar mer på detaljer i ditt känsloliv än vad du har gjort tidigare. Så du blir mer medveten om dina känslor och på vilket sätt det påverkar dig och din omgivning. Men med en etta och med en graviditet så är det någonting nytt som har hänt eller kommer att hända. Men det känns som att det här är, du är mitt i det här och du bara behöver en påminnelse om att du ska upptäcka att du är här. Att se bakåt hur mycket du har åstadkommit i ditt liv. Hur mycket du har vuxit. Hur mycket du har förändrats. Och hur mycket du har gjort förändringar på många olika plan som gagnar dig personligen. Kanske inte riktigt bekvämt för dem i din omgivning. Men för det har varit bekvämt att du har tagit hand om allting. Eller väldigt mycket i alla fall. Men nu är det i dig det handlar om och det här känns bara så positivt. Alltså den här chokladtårtan skulle det vara varje dag. Alltså att du kan fira och glädjas och ta det lugnt. Tredje ögats chakra, det betyder att du har öppnat upp ditt tredje öga. Du har en annan seende på livet. Du öppnar upp din syn inför den magi som finns, inför den magiska världen, alltså den värld som vi inte kan se. Du kanske en del börjar se auror, får bilder, visioner. Som jag sa, drottningen är medial, den sidan hos dig börjar stärkas. Du börjar skilja sanning från lögn. För jag känner verkligen energifrekvensens förändring här så att du ser igenom illusionen av vad som du trodde var livet och du ser livet så som det är. Som jag sa det här med hjärnan att det känns som att den är städad och upputsad och du är mer klarsynt. Det där står för chatter, för skvaller. Men jag skulle nog vilja säga att det har varit väldigt mycket chatter i ditt huvud och det håller på att släppa så att du kan höra mer det som sker inom dig. Dina känslor, dina tankar, de äkta känslorna, de äkta tankarna, de som kommer ifrån ditt högre jag, från din intuition, det håller på att släppa. Ditt tankebabbel håller på att lugna ner sig. Det börjar bli mer balans i ditt liv. Jag skulle vilja säga på många områden, men mest inom dig själv. Och per automatik att det händer att det blir balans inom dig så blir det automatiskt mer balans i det yttre. Men som jag sa, jag känner att kanske att det inte är så populärt
av din omgivning att du förändras så pass mycket för att de har varit vana att du har skött väldigt mycket och tagit hand om mycket och curlat och vad det nu är när du har pysslat med. Ni är många som tittar så att ta det som känns rätt för dig. Men du har verkligen gått igenom en stor inre process. Och det känns som sagt att du behöver bli påmind om det här. Ja, medvetande. Du är mer medveten. Du är mer klarsynt. Du ser saker med andra ögon. Och då får jag det här upp igen. Att det kommer ännu mer. Ju mer du får insikter om, ju mer ökar ditt medvetande, ju mer höjer du din frekvens och så går det bara upp hela tiden. Här har du också tredje ögat som lyser. Jag tittade på den här grå och så såg jag att hon hade en grå klänning. Så det känns som att du håller på att kliva ur den här gråa vardagen. Vardag är fortfarande vardag, men att den ser annorlunda ut därför att du ser annorlunda ut på vardagen. För att det händer så väldigt mycket med dig och att du blir mer medveten. Och att jag får transformation, att det händer så otroligt mycket och har hänt så otroligt mycket. Jag hittar inte ord. Släppa taget. Det har du också gjort väldigt mycket. Men jag känner också att det finns mer saker att släppa taget om. Och även om jag sa att det här tankechattret håller på att släppa så är det ändå mycket tankar. Men de här tankarna är inte längre bara så att det går i massa loop, utan det är tankar där du verkligen funderar, analyserar och får ut någonting av de här tankarna än att det bara chattrar och stör dig i din vardag, i ditt liv. Det är skillnad på tankar och tankar. Men det känns som att ditt liv håller på att förändras och har förändrats till en mycket, mycket mer positiv plats där du har hamnat på, där du har släppt taget om mycket, men också att du kommer att släppa taget om mer, därför att när ditt medvetande höjs så ser du också mer av vad som ligger under ytan hos dig själv, så att du kan släppa taget om det. Och då ser jag den här solen som strålar där, det du får hjälp av ljuset, du får hjälp av solen, ditt liv kommer att skina. Och då fick jag blänka till och med, så att du behöver putsa på, nu får jag en sån här metafor, som en kopparbunke. Att du är som en kopparbunke. Och för mig är koppar, gamla kopparsaker, visdom, erfarenhet. Att du behöver putsa upp den här kopparbunken så att du kan skina. Du kan stå där stadigt i ditt ljus och skina för den du är med all den visdom. Allt medvetande du har inom dig. Allt det som sker andligt med dig, det som kommer till dig, så att du kan verkligen stå stadig i det och låta det få uttrycka sig på det sätt som du känner är bäst för dig. Det kan vara i skrift, det kan vara i tal, det kan vara såna här pick-a-card, det kan vara att du tar in kontakter, eller så har du det bara för dig själv, för din egen personliga utvecklingsskull. Och det var vad jag hade till dig som valde hög 1, och jag hoppas att du förstår någonting av det jag har sagt. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då! Välkommen du som valde hög 2, så får vi se vad du får för budskap idag. Lid. Led. Här får jag samma känsla som jag fick i hög 1, att det handlar om påminnelse. Att du ska påminnas om att du inte längre är den du var. Du har tagit ett steg fram. Du har ledit dig själv framåt i din utveckling. Du har kommit väldigt långt. Du är också en ledare. Du har ledarförmågor. Jag ska inte bli förvånad om du som tittar har något yrke där du är någon typ av ledare. Det behöver inte betyda att du är chef eller äger ett företag, utan du kan vara en naturlig ledare i en grupp där människor lyssnar på dig för att du är verbal, du har bra idéer, du styr upp saker och ting. Det kan också vara att du är en andlig coach, någon form av person som hjälper andra människor på ett eller annat sätt att ta sig framåt, vidare, uppåt. Men det kan också vara att du är chef, att du har ett eget företag, att du är en
yrkesledare av något slag. Men just det här med ledare känns väldigt starkt, att du är en ledare. Nu fick jag vattuman. Jag är vattuman och det känns som att många av er som tittar på det här kan vara vattuman. Eller att ni har de egenskaperna. En vattuman är ju en person som är andlig, går sin egen väg, har väldigt mycket idéer. Är lite små crazy i andras ögon. Inte rädd för att ta i, inte rädd för att prova nya saker. Är icke-dömande etc. etc. Så att de här egenskaperna finns hos dig. Och det hjälper dig i ditt ledarskap. Men också i ditt ledarskap gentemot dig själv. För det känns som att det finns två sidor. Antingen så sätter man sig ner och bara struntar i det. Och tycker att livet är skitjobbigt. Eller så har man en drivkraft. När nu jäklar ska jag ta tag i det här. Nu ska jag få ordning på det här. Nu ska jag fixa det här. Ingenting är omöjligt. Och de här två sidorna. De finns närvarande i stort sett hela tiden. Men den här negativa. Att jag bara sätter mig ner. Har förut varit väldigt dominant. Men nu börjar den här andra sidan att agera, att få saker och ting gjorda, att ta tag i saker och inte skjuta upp saker. Den sidan börjar ta över. Du börjar bli mer din egen ledare. Att du tar dig själv i örat och säger nej, nu måste vi göra någonting. Jag kan inte sitta och vänta på saker och ting, utan du agerar. Jag känner en beständighet, en beslutsamhet. Att du har tagit ett stort steg framåt. Men ibland så hamnar du i det här läget att nej, jag orkar inte, det är så jobbigt. Och det är helt okej att pendla mellan de här olika. Man måste få tycka synd om sig själv ibland också. Man måste få känna sig liten och vilja bli omhändertagen. Men det är små stunder nu, det är inte perioder som det har varit förut. Du har verkligen växt i dig själv. Du har tagit för dig av livet, tagit för dig. Och bestämt dig för att ska någonting hända så måste jag agera. Det går ju inte att sitta och rulla tummarna och vänta på att det ska ske av sig själv. Och då får du den hängde mannen. Som jag sa, du har varit väldigt passiv i ditt liv. Där du har sett det kanske som ett offer för omständigheterna. Men någonting har hänt här som har skakat om din situation. Någonting har skett som gör att du ser världen med nya ögon. Den här känslan av att ha varit fastlåst har släppt. Du kanske fortfarande är fastlåst, att du känner dig så. Det beror ju på vart på den här skalan av utveckling du har kommit. Är du i början av det så kanske du fortfarande känner att du känner dig fastlåst i vissa situationer. Men skillnaden är nu att förut hittade du inte någon möjlighet att ta dig ur den här fastlåsheten. Nu ser du att det finns öppningar, nycklar som gör att du faktiskt kan ta dig ur. Och du startar en process av utveckling och avveckling av det som inte gagnar dig längre. Du börjar tänka annorlunda. Du ser annorlunda på saker och ting. Det känns som en väldigt stor invärtes förändring som sker. En enorm transformation. En enorm förändring. En del har gått igenom det här under många år. Och kanske inte ser den här stora förändringen. Och blir nu påminn om att titta bakåt. Jag sa det i hög ett också. Titta bakåt om vad du verkligen har åstadkommit. Eller så är du i det här skedet, i början av det här skedet där livet börjar förändras. Där du kliver ut ur skuggan av dig själv, tar kommando över ditt liv och gör de förändringarna som behövs för att du ska komma framåt. För att du ska bli en mer hel människa och för att du ska kunna vända på dig och stå med bägge fötterna på jorden. Ha kontroll över dig själv och dina känslor. Så att du tar kommando över ditt liv och inte låter omständigheter och dina känslor styra ditt liv. Utan du styr ditt liv och du styr omständigheterna. Jag sätter in en situationstecken. Men att du låter inte saker och ting bara vara. Blir du
illa behandlad så tar du tag i det. Du går inte hem och känner dig sårad, utan du tar tag i saker och ting på ett sätt som du inte har gjort förut, oavsett vad det är för någonting. Och det här är ju en process, och det beror ju på på skalan av den här processen du är någonstans. Men det känns ändå som att det har kommit ett jäkla anamma i det, att nej, nu är det nog. Det måste ske en förändring. Fyra är ju mynt, och det står för känslomässig eller finansiell trygghet. Så du är på väg att skapa dig ett tryggare liv inom dig. Du är på väg att investera i dig själv så pass mycket så att du blir den här ledaren, så att du leder dig själv framåt, så att du tar kommando över ditt liv och inte låter livet kommendera dig. Och även det här kortet antyder på att du sitter fast. Men här är fönstret öppet. Men du sitter på mycket rikedom. Du sitter på väldigt mycket kunskap. Så den här känslan av att livet har kommenderat dig, det är ju en känsla. När du tar tillbaka kraften, styrkan inom dig, så kommer den här. Nu fick jag att du kan skjuta den här till fönstret och hoppa ut. Så att du har mycket hjälpmedel för att ta dig ur din egen fångenskap av känslor och konflikter, och jag fick bedrägeri, att det du har bedragit dig själv med, du har lurat dig själv med olika tankar och känslor, att du är på väg ut ur det här och blir mer hel. Och katten står ju här, och ja, men jag ser att fönstret är öppet, jag kan hoppa ut där. Och då får jag det här vattumannens energi igen, att det ser ganska omöjligt ut att hoppa ut. Men du kommer på idéer, du kommer på lösningar som gör att du kan befria dig själv från vad det än är du sitter fast i. Från vad det än är där du känner dig fången och inlåst. Och du kan gå din egen väg, precis som för katter är ju ett djur som går sin egen väg. Den är smidig, den är sin egen ledare. Du är som en katt. Du kommer hitta lösningar, även om det kanske känns hopplöst just nu i vissa situationer, så kommer du hitta en lösning. För jag känner också tålamod med dig själv. Ha tålamod med dig själv. Var inte så hård emot dig själv. För det här kommer att lösas upp. Det kommer att bli bättre. Om det inte redan har hänt, så kommer någonting att hända som gör att du ser saker från ett annat håll. Du får ett annat seende på saker och ting. Att du ruskas om lite grann så att saker och ting inom dig faller på plats och du tar det här för steget framåt. Tre i mynt. Här får jag, du kanske har haft ditt liv utstakat, att du har haft en plan, att så här ska mitt liv vara, jag ska göra si och så, då kommer jag dit och då kommer jag göra det och då förändras mitt liv på det här sättet. Att du har haft som en whiteboard där du har liksom strukturerat upp saker och ting. Och du står där och tittar och märker att allt det du har skrivit ner, det håller på att fallera. Det finns vissa saker som du behåller, andra det håller på att smälta undan och suddas ut i kanterna. Och katten sitter där och tittar och funderar och ser ganska förvånad ut, känns det som, att varför står det där för? När du kan ligga där och ha lite roligt medan livet pågår. För livet är inte så allvarligt. Ta det lite lugnt. Men det där står också för att man har mycket idéer och att man är ganska stabil. Så att den där whiteboarden suddar du ut det som står skrivet på det. Och så skriver du upp andra saker som är mer viktiga. Inte att du ska göra 1, 2, 3, 4, utan mera kanske små ord som påminnelser. Att jag är ett med universum, ja, sådana saker. Jag är värd att älskas. Ja, sådana här påminnelser som du behöver för att stärka dig själv. Det där står också för att man har olika talanger. Och just det här med din idérikedom, din känsla av att saker och ting går att göra, oavsett om andra säger nej, så finns det alltid en lösning på saker och ting. Att
du har ett sådant tänkande eller kommer att få, att du kommer in i ett sådant tänkande när du kan släppa det här som har hållit dig tillbaka om att saker och ting måste vara uppstaplat på ett visst sätt. När du blir mer fri i din tanke så hittar du lösningar, du hittar utgångar, du hittar ett nytt perspektiv som gör att hela världen öppnar sig för dig och du ser mer möjligheter än motstånd. Och ju mer du släpper, ju mer du kliver framåt, ju mindre motstånd får du och ju mer möjligheter får du. Kurser och föredrag. Och på kortet står det: det är en del av din andliga väg att tala inför folk och gå på föreläsningar. Var öppen för att lära och undervisa. Och då fick jag att hela du är ett enda stort projekt. Och jag sätter dig sitt projekt inom situationstecken. Men det finns mycket att jobba med och du är medveten om det här. Du är ivrig att lära dig saker om psykologi, om medialitet, om andlighet, om dig själv. För att du känner att du måste framåt, du måste släppa. Du kan inte sitta i den här känslan av att vara fast. Så det känns som att du söker väldigt mycket kunskap ifrån böcker. Du kanske går på kurser och föredrag, men också att du pratar med andra människor som har jobbat mycket med sig själv så att du kan få tips och idéer och uppbackning. Och det känns också som att när du har gått igenom den här processen, eller fastän du kanske är mitt i den, så blir du en mentor för någon. För vi är alla lärare och alla elever. Vi har alltid någonting att lära andra människor, men vi har också massor att lära av andra. Så att i den här processen som du är i, så kan det bli så att människor dras till dig för de ser att det sker förändringar med dig och de funderar: vad händer, vad gör du, jag är intresserad, kan du ge mig ledtrådar, kan du ge mig vad du har gjort så att jag kan se om jag kan göra samma sak och må bättre. Så att i den här processen så blir du en inspirationskälla för andra att ta tag i sina liv. Du blir en ledare där du hjälper andra människor, fast du kanske inte är medveten om det. Men bara genom att du jobbar med dig själv så blir du automatiskt en ledare när de ser att du förändras på ett sådant positivt sätt så att du kan hjälpa andra människor utan att du är medveten om det. Utan ni sitter där bara i ett vanligt samtal och helt plötsligt så berättar du om hur du gör och då blir du en lärare för den andra personen. Men för en del av er kan det också bli att ni blir verkligen, står på scen och håller föreläsningar för att ni känner att ni har väldigt mycket att dela mer av till andra. Att du håller kurser i personlig utveckling eller i vad det nu än är. Vilket område det än är du känner att du har ledaregenskaper inom. Men det känns för de flesta att det är personlig utveckling i någon form. En man där som sitter på en stol med en ros i handen. Det där kortet representerar att man har en manlig person i sitt liv som påverkar och hjälper en på något sätt. Nu är de flesta som tittar kvinnor, men jag har också män som tittar. För jag fick partner, att det är en partner. Så är du en man och har en kvinnlig partner så får du ta det för din kvinnliga partner. Men att du har en manlig person eller en person som har väldigt mycket maskulina drag som stöttar dig väldigt i den här processen. Som tar emot dig när du faller, som tröstar dig indirekt eller direkt. Indirekt kan vara att den tar över hus och sysslor så att du kan gå och lägga dig på soffan när du känner att behovet finns där. Du är inte ensam i det här. För ibland kan det bli tufft, ibland kan det bli jobbigt. Det kommer upp mycket känslor som behöver bearbetas. Men du är inte ensam utan du har någon som stöttar dig. Det kan vara en vän också. Men du är absolut inte ensam i det här.
Är det så att du är ensam så känns det som att det kommer komma in en person som kommer finnas där för dig. Du får en ny vän, en ny partner som kommer hjälpa dig att gå igenom den här processen. Så du är verkligen inte ensam. Existens. Det var svårt att säga. Det kan hända att i den här processen så kommer de här existentiella frågorna. Livet, vad är meningen med livet? Vad är mitt uppdrag på jorden? Om liv och död och ja, alla de här frågorna. Så det känns verkligen som att det är en stor inre process som du går igenom. Eller har gått igenom, men du är inte riktigt klar. Är det så att du har hållit på länge så är du inte klar, utan det finns ju alltid någonting att jobba med hos sig själv. Men just det här att du får upp ögonen och ser saker på ett annat sätt. Att för några år sedan, det du trodde och tänkte och tyckte då om livet, om andlighet, om dig själv, det förändras hela tiden. Och det känns som att nu är du i en sån här förändringsfas igen. Så det är mycket tankar och mycket känslor som rullar runt inom dig. Men jag känner ändå att du sitter väldigt tryggt i det där bladet. För att du har en grundtrygghet inom dig. Det kan hända att du bryter ihop och gråter, men det är känslor som behöver ut. Men din grundtrygghet är stabil. Det kanske inte känns så. När man hänger här upp och ner och man darrar på benen när man går. Men det känns ändå som att i dig själv är du stadig. För du är den här ledaren och du går din egen väg. Du har alltid tyckt och tänkt olika mot alla andra. Och det är det som är din grundtrygghet. Att innerst inne så går du din egen väg. Du vet vad du vill. Du går inte på saker och ting som andra säger. Låt det komma fram så blir du mer stabil och mer fri. Integration. I den här processen och under resans gång så kommer du känna dig mer integrerad med dig själv. Du känner dig mer balanserad. Du känner att du tillhör dig själv och inte tillhör omständigheterna eller tillhör världen eller andras åsikter som har blivit pålagda på dig, utan du finner ditt inre jag, din inre styrka, ormen här som bildar en ring, cirkeln sluts. För det känns som att när du var liten så var du ett barn som du var bestämd, du hade egna åsikter, du gick din egen väg. Men det försvann någonstans på vägen och du är tillbaks till det här. Att hitta den här kärnan inom dig, att bli mer balanserad. Du har två fåglar här, en örn och en svan. Och en örn flyger fritt och när den sträcker ut sina vingar så är den magnifik. En svan håller till på vattnet. Vatten är känslor. Så att du är i dina känslor, du flyter på i dina känslor. Men också att du sprider dina vingar och flyger din egen väg. Att du blir mer ett med dig själv, som jag sa. Att du blir mer balanserad. Så det här känns som en väldigt, väldigt positiv process som du är i. Men för en del kan det bli smärtsamt. Eller det kan bli smärtsamma stunder. Men det känns ändå inte som att du kommer bryta ihop och aldrig resa det. För det kommer du göra. För jag känner just den här grundtryggheten. Att när du tittar på de här frågorna om dig själv och de här existentiella frågorna som du har, så har du den här grundtryggheten ifrån födseln med dig, ifrån andra sidan. Den finns vilandes där inom dig. För det känns som du var ett tryggt barn, men någonting i livet hände som gjorde att det blev ett kaos, ett fängelse, att du fastnade i dig själv och nu är du på väg att bryta dig loss i det här och hitta balansen och bli din egen ledare. Och det var vad jag hade till dig som valde hög 2. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då! Välkommen till dig som valde hög 3. Så får vi se vad korten har att säga till dig. Refusing to see. Vägra att se. Det finns saker, situationer, händelser som har skett eller som pågår i ditt inre som du inte har velat titta på.
Men det känns som att det här är på väg att förändras. För trots att du har satt på dig en hjälm så att du verkligen kan skydda dig, så öppnas ditt tredje öga och ditt kronchakra. Så du håller på att förändras som person. Du håller på att börja titta på dig själv och göra förändringar som gör att du ser saker så som de är, istället för att trycka undan dem. För det man inte ser, det man inte känner, det man inte vet om, det finns inte. Packar man det här inom sig så brister det till slut. För en del av kanske ni har kommit till bristningsgränsen. En del av er håller nu på att stoppa den här processen att packa undan innan bristningsgränsen kommer. Det är så mycket healing som pågår i ditt liv. Och det känns som att det går inte att stoppa. Utan det här är en process nu som... ja, det sker helt enkelt. Vare sig du vill eller inte, så sker det saker som gör att det som du har stoppat undan och det som du inte vill se, det ställs mitt framför dina ögon. Så att du är tvungen att ta tag i det. Men jag känner också att du ser med det med ditt tredje öga, med din intuition, med ett annat seende. Att du trodde att det här var jättejobbigt och det var fruktansvärt. Du vill inte ha med det att göra för det gör så ont. Men nu ser du det med andra ögon och upptäcker att det var inte så farligt som du trodde. Det gör inte så ont som du trodde att det skulle göra. För att du öppnar upp dig för den universella energin som kommer och hjälper dig att lyfta fram det här, så att du kan göra det av med det här. För det gagnar dig inte att stoppa in det här och trycka ner det inom dig, utan det behöver komma upp till ytan så att du kan släppa taget om det och bli mer fri, mer bördor släpper, fick jag, att du kan andas, att du har en tung ryggsäck på dig som du kan ta av dig och gå med lätthet i livet. Att du får mer balans, att du blir mer flexibel i ditt tänkande. För med evighetsåttan så känns det som att mycket har gått som en loop i hjärnan på dig. Det du inte har tryckt undan och vägrar att se, det har du ju varit borta. Men det har också funnits mycket i din hjärna som har gått som en loop. Du tänker en tanke och sen grubblar du på det och sen börjar den här tanken om och så kommer det in andra saker, så det byggs på hela tiden. Men du kommer hitta balansen i det här tänkandet så att du kan sortera bort det som inte gynnar dig. Du balanserar upp ditt tänkande. Det där kortet står för att det är förändringar på gång i livet. Och det känns också som att, för jag tittar på katten här, att du kommer ibland tappa balansen. Men det kommer också finnas tillfällen när du står på den där brädan och någon knuffar till dig, så behåller du balansen. För man kan inte både ha kakan och äta upp den, det går inte. Utan för att utvecklas, för att din andlighet ska öka, för det pockar på, pocka på att du ska bli en friare människa. Du känner att du vill ha den här friheten. Och då kan du inte behålla det här som trycker ner dig och tynger dig. Och sånt som du inte har velat ta tag i och titta på för att kunna släppa taget om det. Och det här är precis som i hög 1 och 2. Att det är väldigt mycket invärtes arbete som pågår. Jag tittar lite närmare på den här katten. Så jag får skärpa. Så ser det ut som att den medvetet vill få dig ur balans. Att det finns människor som medvetet kommer att ruska om dig för att jäklas med dig. Men också att det finns händelser, människor som kommer att knuffa på dig och få dig ur balans. Omedvetet för att du ska komma in i ett tänkande, ett kännande och se vad det är du behöver jobba med, att det sker saker, att du ruskas om så att du ser saker som du behöver jobba med. För jag känner ett litet motstånd att nej, men jag vill inte det här, det har varit så bra som det har varit och jag vågar inte titta på det här. Jag vill inte, utan mitt liv fungerar skapligt bra och jag nöjer mig med det. Men det känns som att du har inget val. Du ska inte nöja dig med halvbra, du ska nöja dig med skitbra och bli jättelycklig, bli balanserad, harmoniserad så att du kan få bli en fri människa.
Fri ifrån det här som du vägrar att se. Fri från det här som tynger dig. Så att du kan gå med lätta steg i livet. Fyra är bägare. Det handlar om att man inte ser sina känslor. Eller tar sina känslor på allvar. Att man, ja, så man trycker undan det. Att ja, men det är inte så farligt. Fast det kan vara väldigt jobbigt. Men det är också ett sätt att skydda sig själv ifrån det här jobbiga. Men det står också för att man behöver vila och ta det lite lugnt. Och att man behöver hitta balansen. Och jag känner att du kommer nog bli erbjuden hjälp. Så att du blir inte ensam i den här processen. Det kan vara från familjen, vänner. Men också ifrån andra världen. Att du blir serverad hjälp på ett sätt som du inte hade förväntat dig. Som jag sa, att människor kanske medvetet eller omedvetet få dig att komma ur balans för att du ska se vad det är du behöver jobba med. Och då kommer i den processen så kommer det oväntad hjälp så att du kan ta dig ur det här. Och när jag tittar på det här, den här bägaren. De här bägarna har jättefina fötter. Men det här är förvridet. Alltså det är vridet så att dina känslor kan vara förvridna, att du har omedvetet vridit och vändit på det här till din nackdel för att du ska få en ursäkt till att inte ta tag i det. Men jag känner också att den här hjälpen som kommer, här behöver du vara använda dina inre känslor och din intuition, att all hjälp som kommer är inte till gagn för dig. Som jag sa, vissa människor kommer medvetet knuffa på dig så du kommer ur balans. Att de förvrider verkligheten, att de förvrider det du säger, att de inte tar dig själv på allvar, att de inte tror dig när du berättar, när du uttrycker dig i hur du mår. Så det känns som att du har två grupper av människor runt omkring dig. Den som verkligen vill genuint hjälpa dig och stötta dig, men också de som medvetet vill sätta krokben för dig. De är inte många, men försök att bli medveten om vilka de är så att du kan släppa taget om dem också. Och där känner jag också att du har inte velat se att det här är människor som inte gagnar dig. För du tror gott om alla. Du tror att alla är ärliga. Men du börjar se nu att det finns människor i din omgivning som du verkligen behöver plocka ur ditt liv. För du kan inte lita på dem för att de knuffar sig framåt på andras bekostnad för att själva må bra, vilket egentligen är fel, för de tror att de mår bra, men det gör de ju inte, utan det här är människor som skövlar sig fram på andras bekostnad för att få bekräftelse. Så de behöver du titta på och kunna urskilja människor i din omgivning, vilka du ska behålla och vilka som faktiskt inte gagnar dig ett enda dugg, utan istället utnyttjar dig och är medvetet, ja, elak emot dig. 9 är mynt. Vart efter du går igenom den här processen så kommer du kunna sitta här och läsa en god bok, ta ett glas vin, njuta av överflödet som kommer in i ditt liv. Lättheten i dina känslor. Du känner dig mycket, mycket tryggare, mycket mer stabilare, mycket mer balanserad. Och det här gör också att ditt självförtroende och din självkänsla ökar. Så att även om det känns nej, jag vill inte för det är så jobbigt. Så när du börjar nysta i den här känsloklumpen som du har inom dig, när du börjar luckra upp den och märker att ju mer du släpper taget om både känslor och människor som du har i din omgivning som inte gagnar dig, så mår du bättre och bättre, och det stärker ditt självförtroende, det stärker din självkänsla, så att det blir som en snöbollseffekt. När du märker den positiva effekten av det här inre arbetet, så vill du göra det av med mer och mer och mer. Och ju mer du gör det av med, ju mer avslappnad blir du. Men jag känner också att du kanske läser väldigt mycket, tar till dig mycket kunskap för att det hjälper dig i den här processen.
mycket, det finns ju mycket sådana här självhjälpsböcker om vårt inre mående. Där du kan få mycket nycklar och knep och tips och tricks för hur du ska kunna ta tag i det här. Jag fick också att du kommer att se att livet inte är så ensidigt. För det känns som att ja, men livet rullar på. Jag vaknar på morgonen och gör det jag ska och går och lägger mig på kvällen. Och samma sak nästa dag. Det är en evighet. En evighet att göra av samma saker. Men när du börjar leva. När du släpper taget och börjar leva. För jag tittar på de här äpplena. För äpplen kan du göra väldigt mycket. Du kan äta dem som de är. Du kan göra äppelmos. Du kan göra äppelsaft, cider. Du kan göra så mycket med äpplen. Så kommer du se mer möjligheter. Att det du trodde var, ja men jag kan bara göra så här. Och det måste vara så här. Så kommer du se att ditt vidgande, din syn på livet, det vidgas. Och du ser att det finns så oändliga möjligheter av en och samma situation. Det finns fler utgångar av en och samma situation. Och det finns fler saker du kan göra. Även om människor har sagt att du bara kan göra det på ett sätt. Så det känns som hela du kommer att öppnas upp. Där det blir möjligheter som ger dig bara en positiv push framåt i livet. Där du blir mer avslappnad, mer lugn, mer tillfreds med dig själv. Bli fri från beroende. Och på kortet står det, det är dags att släppa beteenden som hindrar dig att nå det ditt hjärta längtar efter. Be ärkeängel Rafael att hjälpa dig med ditt helande. Och det finns ju många olika sorters beroenden. Allt ifrån nikotin, alkohol, sex, spelberoende. Men det finns också beteendeberoende. Att man beter sig på ett visst sätt för att det gagnar mig på ett visst sätt. Oftast inte positivt. Att man hamnar i någon form av offerroll. Eller att man hänger upp sitt liv på en annan människa för att den människan ska rädda mig. För de flesta känns det som att det är ett beteendeberoende som behöver släppas taget på. Att man förlitar sig så mycket på andra människor. Att de ska hjälpa till att fixa mina problem. Som jag inte har för att jag har tryckt undan dem. Och kanske att man skyller väldigt mycket på andra människor. Att det är andra människor, omständigheter som gör att jag mår som jag mår. Men det här kommer att... Ja, det känns som att du kommer att komma till insikt om att det är ett inre arbete. Och det som sker med människor runt omkring, det är bara triggerpunkter. För att du ska komma till insikt om att det finns inom dig och det är där du behöver göra arbetet. Inte att det är andra människors fel utan de bara visar dig vad det är inom dig som du behöver ta tag i. Och det är en liten sköldpadda här och där känner jag att ta det lugnt. Ha inte för bråttom utan låt det här ta sin tid. Du hinner. Men också sköldpaddor har ju levt väldigt länge så de har ju mycket erfarenhet. De har mycket visdom. Innerst inne så har du det också men du har tryckt undan även det. Men ju mer du släpper bagage ju mer kommer den här visdomen, kunskapen att komma fram till ytan. Så den här processen blir lättare och lättare och som jag sa det är nästan så att du önskar att ja, men kom igen nu då så att jag får fortsätta att tömma mitt bagage när du väl har börjat. Och det finns fler vägar än en. Det finns fler möjligheter. Som jag sa, du kommer vidga ditt tänkande att man behöver inte göra saker på ett visst sätt utan man kan göra det på många olika sätt och ändå nå samma mål. En del vägar blir en genväg men du kommer ändå nå samma mål. Det där handlar också om beslut. Vilken sida av trappan ska du gå? Så det kan hända att du behöver besluta dig för att göra saker på ett visst sätt och hålla fast vid det. Så att du inte velar att när du går in i en process i en riktning och så känner du ett litet motstånd och så, nej men gud det här var jobbigt, jag tror jag går den andra vägen. Och sen får du ett litet motstånd där och så, nej jag hoppar nog in på den andra vägen igen. Utan var fast beslutsam att när du har bestämt att på det här sättet ska jag göra det, då går du den vägen. Så att du inte velar fram och tillbaka för då förhalar du
situationen eller det du ska släppa taget om, men också att det tar så mycket längre tid. Även om du ska ta det lugnt så behöver du inte låta det gå längre tid än är nödvändigt. Transformation, ja, du är på väg att förändras. Det är en stor, stor utveckling där du släpper mycket bagage. Där, som jag sa, att du blir nästan tvingad att göra det för att dina energier ökar i frekvens och då kan man inte ta med sig de här lägre energierna av oro, sorg, depression, dömande, alla de här lägre frekvenserna. Det går inte att ta dem med sig upp i de högre frekvenserna. Så det här är en nödvändig situation. För du är verkligen på väg att höja din frekvens, höja dina energier. Så det känns som att nu är det verkligen dags att ta itu med det du inte tidigare har tagit itu med. Totalitet. Där fick jag att det bara egentligen att kasta sig ut. Men det är inte så enkelt, jag vet det. Men jag får också känslan av att här handlar det om tillit. Du behöver lita på dig själv. Men också att du behöver lita på att du är omhändertagen. Du kommer inte falla så hårt så att att du dör. Eller du blir svårt skadad. Det är en känslomässig process. Du kommer ta dig igenom det här och du kommer få hjälp på ett eller annat sätt. Det gäller att ha tillit i den här förändringen. Och förtröstan hör jag, för att det kommer att gagna dig så otroligt mycket. Men jag känner att det är dags att ta tag i allt det här nu som du har bara svalt, svalt, svalt och tryckt undan. Och livet kan bli lite gungigt, att det går fram och tillbaka och det är normalt. Det är helt okej. Det finns ingen som åker autobahn genom livet med bara positivitet. Men det är så väl värt det när man upptäcker att man kan sitta där och ta det lugnt och frodas och få överflöd av det man vill ha överflöd av i livet. Och det var vad jag hade till dig som valde hög 3 och jag tackar dig för att du tittade. Hej då!